There's a lot of good initiatives going on within our companies, and Stena Fastigheters Open Source Future Lab makes it possible to be creative and find new solutions together with tenants and external partners. Ingen föds ju kreativ egentligen, utan kreativitet är någonting som man måste träna. Och det här är ett bra sätt att kunna träna och kunna förverkliga olika idéer och kunna koppla det till saker som vi gör i våra fastigheter idag. Det var alldeles utmärkt. Jag hoppas att det här inspirerar till att använda labb som en metod att ta fram nya sätt och hitta bra lösningar som man kan använda i framtiden.